Det här är en film om psykisk ohälsa. Det här är också en film om att få hjälp och börja må bättre. Om du blir förkyld får du snuva eller kanske feber. Om du blir magsjuk kräks du. Om du får vattkoppor får du kliande röda prickar. Detta är symptom. Och symptom på psykisk ohälsa ser olika ut för olika personer. Det kan vara allt ifrån att den ser eller hör saker som ingen annan gör, att du är trött, nedstämd, har sömnsvårigheter. Alla människor kan må psykiskt dåligt och det kan komma och gå i olika skeden av ditt liv. Andelen barn och unga med så kallade återkommande psykosomatiska besvär, det vill säga minst två symptom minst en gång i veckan under det senaste halvåret, har ökat under 2000-talet. Sverige ligger över snittet i Europa och mycket över det nordiska snittet. Fler tjejer än killar upplever att de lider av psykisk ohälsa. Fler unga med normbrytande funktionsvariationer eller långvarig sjukdom gör det också. Orsaker till psykisk ohälsa kan vara vad som helst. Det kan komma av utanförskap, missbruk hos någon förälder, att du inte längre får gå på fotbollsträningarna, ensamhet, stress i skolan eller att det är jobbigt hemma, exempelvis om du bevittnar våld i ditt hem. Oavsett orsak till den psykiska ohälsan förtjänar du att må bra, även om någon i din närhet mår dåligt. Du behöver inte stå ut med din situation, för det finns hjälp att få. Och det sjuka är ju att man ser ju, alltså jag skulle inte kunna gissa att du har varit med en liknande. För att både du och jag är väldigt positiva som personer. Jag är ganska pratglad, du är också ganska pratglad. Och det tror jag bidrar, alltså jag tror att det har med att göra mycket att vad vi har varit med om. Att vi uppskattar verkligen de små ljusglimtarna i livet och kan verkligen, ja, men se det för vad det är. Och det tror jag är ett stort privilegium faktiskt, i slutändan. Man måste välja att alltingen var ledsen, och alltså ledsen får man absolut vara, det är inget konstigt. Sorg är det vanligaste och det är ett sätt att bearbeta. Men så stark som man blir efter man har vågat gå igenom det man har gått igenom och kämpa trots att man känner, nej men jag orkar verkligen inte mer. Alltså den styrkan som jag har fått, jag kan inte beskriva den. Psykisk hälsa är ett paraplybegrepp. Och det innefattar psykiskt välbefinnande, alltså att må bra psykiskt. Psykisk ohälsa, att alltså inte må bra. Och psykisk ohälsa i sig består av både psykiska besvär och psykiatriska tillstånd. Psykiska besvär kan uttryckas som nedstämdhet, oro eller sömnbesvär. Även kroppsliga besvär, som huvudvärk, magont eller yrsel. Psykisk ohälsa kan också ta sig uttryck som depression, ångest eller självmordstankar. Psykiska besvär som du får till följd av en påfrestning, de går ofta över och blir lättare när situationen runt omkring dig har förändrats. Eller när du själv har lyckats anpassa dig efter dem. Psykiska besvär som är ihållande och svåra kan innebära större svårigheter. Men de här besvären är inte så komplexa att de blir en psykiatrisk diagnos. Psykiatriska tillstånd är diagnostiserad psykisk ohälsa. För att få en diagnos behöver den flera olika symptom. Och symptomen ska ha funnits under en längre sammanhängande tid. Även din förmåga att liksom fungera i din vardag ska vara nedsatt. När du hamnar i en situation som upplevs som jätteviktig eller hotfull reagerar din kropp automatiskt och snabbt med att försätta dig i högsta beredskap. Du får en stressreaktion. Det startas ett larm i kroppen som gör att produktionen av vissa hormoner och substanser ökar och skickas ut i ditt blod. Binjurarna utsöndrar adrenalin och noradrenalin och hjärnan börjar producera stresshormonet kortisol. Tillsammans ser de till att höja blodtrycket och pulsen och ge din hjärna och kropp tillräckligt med fett och socker för att ge energi till dina muskler, så att du bättre kan hantera vad hjärnan har uppfattat som en fara eller ett hot. Serotonin är ett signalämne som påverkar de områden i hjärnan som styr våra känslor och vårt stämningsläge
Och för låga nivåer gör att vi kan bli oroliga, irriterade och sämre på att tänka och resonera. Forskning visar att låga nivåer serotonin kan leda till depression. Vid depression och vid stress producerar hjärnan mer kortisol än vanligt. Det tröttar ut våra hjärnor och påverkar även andra organ i våra kroppar. Högre kortisolvärden under en längre tid kan inverka på känslohjärnan som finns till för att reglera korttids- och långtidsminnet. Det kan även leda till följder såsom hjärtproblem, diabetes eller en inflammation någonstans i kroppen. Forskare har visat att kortisol förhindrar att nya hjärnceller som ska sköta minne och inlärning bildas. Det finns många orsaker till psykisk ohälsa. Alla är vi olika känsliga för olika påfrestningar. En påfrestning kan vara oro, sorg, våld eller en pågående pandemi. Just nu pågår det massa studier om hur pandemin påverkar vårt psykiska välbefinnande. Och generellt sett så påverkar inte pandemin den självrapporterade psykiska ohälsan jättemycket. Men det psykiska välbefinnandet har minskat under pandemin på ett globalt plan. Och även psykiatriska besvär tycks ha ökat. Det har genomförts en litteraturöversikt och ett resultat som studien har nått är att tillförlitlig och god information kan skydda mot psykiska besvär. Andra saker som skyddar är så kallade coping-strategier, som att distrahera sig med annat, försöka förbättra sin situation och att få emotionellt, alltså känslomässigt, stöd. Vad som är jätteviktigt är att du får vila och återställa nivåerna av hormonen i kroppen. Om du inte får möjlighet att vila efteråt kan du bli sjuk, alltså utmattad. Får en vila ordentligt tål en stress bättre. Att sporta så att du blir svettig 3-4 gånger i veckan kan förebygga depression. Och forskare har sett att god kost i alla fall inte är skadligt. Jag började rita redan som väldigt lite. Alla barn tycker om att rita. Det är kul att kluddra och hitta på nya figurer. Och när man lär sig skriva sitt namn. Jag minns nästan till och med när jag började lära mig skriva mitt namn. Och jag minns att jag tyckte det var så kul att bara använda händerna till att forma och göra saker. Det fick mig så mycket lugnare. Att jag var ganska arg som barn. Jag var väldigt arg. Men det var för att jag hade varit med om så mycket. Och när du är med om en känsla du aldrig känt förut. Och du inte kan bearbeta det. Då tar du ut det på det sättet som barn vet. Frustration. Då får man som man vill. Och min flykt var faktiskt att rita. Att måla. Jag tyckte att när jag målade kunde jag få ut alla mina känslor. Varenda tavla jag har gjort har baserats på hur jag känner. Varje färg, varje kontrast, kontur, varje liten linje. Det är liksom alla mina känslor i varje tavla. Jag ritade jättemycket under gymnasietiden till exempel. Jag satt och ritade på bänken hela tiden. Jag kluddrade alltid på pappret. Ofta så gjorde jag det för att när du sitter i ett klassrum och du känner dig rasslös, typ du har lite så här myror i kroppen. På samma sätt som att när jag var liten och var med om våld, gick in till mitt rum och ritade. För att jag kände att nu kan jag få ut mina känslor. Jag använde färg, jag använde rött, jag använde blått bara för att få ut de här starka färgerna, starka känslor. Samma sak när jag satt i klassrummet och kände mig rastlös. Så att jag ritade jättemycket på bänken bara för att när jag vill få ut känslor, okej, men nu är jag rastlös, jag måste göra någonting. Eller jag måste få ut det på något sätt. Då ritar jag hela tiden. Så att få använda händerna och forma, det har verkligen varit ett sätt för mig att kunna komma vidare. För jag vet att om jag har varit med om någonting väldigt, väldigt starkt, då brukar jag tänka, okej, jag ska göra ett projekt av det här. Du har alla dina känslor just nu. Om du får ner alla dina känslor på en tavla, och en tavla tar lång tid att göra. Och då under alla de här timmarna som jag har använt för att måla, då har jag fått ut all aggression och all frustration. Så att när jag är klar med tavlan, då är jag liksom, då har jag fått komma ut. Vilka tips kan du ge till någon som vill våga börja berätta om sina erfarenheter och om att må dåligt? Men jag skulle säga att pröva. Att pröva hitta ord. Att berätta om det som är skrämmande, skadligt, svårt för dig. Får du inte ett bra bemötande första gången så pröva igen med någon annan. Pröva med en kompis eller en partner eller någon vuxen som du tror att du kan lita på. Kanske någon som jobbar med barn och unga eller någon annan som du tycker verkar stabil och pålitlig. Det är nog det absolut viktigaste att pröva berätta.
Och om du inte blir trodd eller om den du försöker berätta för inte riktigt begriper först, så kom igen och ge dig inte. Prova berätta igen. Visa att det är allvar det du försöker berätta. Ofta känns det skönare när den har fått öppna upp sig om sina känslor. Och i de flesta fallen kommer den vuxna att kunna hjälpa dig vidare. När jag tänker efter så har jag känt mig sviken av samhället. Vi lärde oss om BRIS i skolan, men jag tvivlade helt på om jag verkligen syntes och hördes i mina rättigheter. Om de var starka nog att hålla mig. Hade jag fått rätt kunskap kring dessa? Visste jag säkert vem jag kunde gå till? Var skolan och de vuxna jag kände där alldeles för nära mig för att våga berätta för? Jag skulle nog aldrig öppnat upp mig för någon om det inte vore för barnutredaren på polisstationen som förhörde mig. Hon ställde alla de rätta frågorna och kändes alldeles för avlägsen för mig att inte kunna lita på. Jag behövde någon som var svart på vitt, klarsynt och ganska rå i sitt förhållningssätt. Någon som utredde mig, inte någon som tröstade mig. Det behövdes bara göras, som att ta en spruta eller riva av ett plåster. Vad är det som är viktigt att tänka på när en ungdom berättar om sina erfarenheter? Ja, det absolut viktigaste är ju att man blir trodd. Att den man berättar för lyssnar och gör allt för att försöka förstå vidden av det man försöker berätta. Det kanske inte är så att allt kommer fram i ett första samtal. Det kan behövas flera. Eller man kan behöva hjälp att berätta under en längre tid. Men att bli trodd brukar vara det absolut viktigaste. Och sen att få skydd om man behöver det. Om det är någonting som pågår just nu. Och få hjälp att känna sig trygg. Att ordna till tillvaron så att det fungerar bra i vardagen. Sen kan det ibland behövas någon stödinsats eller behandling också. Men det är inte alltid det behövs. Men det viktigaste första steget är att känna att man möter någon som är beredd att lyssna och förstå. När du berättar för någon annan vad du har varit med om eller om hur du mår, så är det viktigt att du känner dig hörd och respekterad. Om personen du berättar för inte tror dig eller inte vill eller kan skydda dig, kan situationen kännas ännu värre. Det betyder att den tar en risk när den berättar för en kompis, lärare eller någon annan som man litar tillräckligt mycket på för att våga berätta för. Vad som är allra viktigast är att den du berättar för tror på din berättelse, bekräftar dig och erbjuder trygghet och stöd. Vad är det som händer när vi börjar må dåligt? Vår hjärna påverkas under vår uppväxt. Och egentligen så är det inte bara hjärnan utan hela nervsystemet och alla våra reflexer också. Men om vi ska fokusera på hjärnan så kan vi dela in hjärnan i tre delar. Först har vi överlevnadshjärnan. Den heter egentligen hjärnstammen. Men den bildas väldigt tidigt när vi är foster i magen. Och den här finns hos alla däggdjur. Och jobbet är att sköta våra reflexer. Alltså att uppfatta och reagera på saker som sker runt omkring oss. Sen har vi känslohjärnan. Känslohjärnans uppgift är att tolka de här signalerna som överlevnadshjärnan skickar till oss och omformulera dem till känslor. Hjärnan tänker, har jag varit med om det här tidigare? Och försöker analysera situationen. Därefter så bestämmer känslohjärnan om vi ska reagera med freeze, fight eller flight. Känslohjärnan heter egentligen minnesbanken eller hippocampus. Och den är färdigutvecklad när vi är 73 timmar gamla. Så den bildas också väldigt tidigt när vi är väldigt små. Människohjärnan heter egentligen cortex eller hjärnbarken. Och den utvecklas väldigt intensivt när vi är mellan 0 till 6 och särskilt intensivt de tre första levnadsåren. Men den är inte helt färdigutvecklad förrän vi är 25 år gamla. Människohjärnans jobb är att förstå, tänka och reglera våra impulser och handlingar. Signalerna uppstår alltså i överlevnadshjärnan, går via känslohjärnan och når förhoppningsvis människohjärnan. Men det gör inte alltid det. Våra hjärnor måste tränas och bäst tränas en hjärna när alla sinnen är inblandade. Eftersom små barn inte har en särskilt utvecklad människohjärna så måste vuxna i barnets omgivning agera människohjärna åt dem. Och hjälpa barnet att hantera sin omgivning och sina impulser och reflexer.
Och det görs bäst genom att alla sinnen då är inblandade. Genom att vi blir tröstade, vaggade, sjungna för. Omvänt blir en hjärna som får träna på att använda sina reflexer och impulser bättre på det. Hjärnan kommer tolka fler saker som hotfulla. Och när vi upplever fara så är det omöjligt att vara förnuftig. Vi måste vara trygga för att vara förnuftiga och få människohjärnan med i den här liksom kretsloppet av tankar. Och tryggheten är liksom nyckeln också i vår inlärningsprocess. Vi måste vara trygga för att kunna vara nyfikna. Och vi måste vara nyfikna för att kunna lära oss att leka och utforska vår omgivning. Vad betyder föräldrar för ett barn ur ett psykologiskt perspektiv? Så föräldrar betyder ju allt. Sen finns det också andra som betyder mycket för barn såklart. Men de första åren, kanske de första 3-6 åren, så kan man ju säga att föräldrar är de absolut viktigaste. Sen måste det ju inte vara biologiska föräldrar. Det kan ju vara familjens föräldrar eller släktingar som tar hand om en också. Men de vuxna som tar hand om en, föräldrar, det är ju de som ska se till att barnet får skydd. Så att det inte händer något farligt. Det är ju den viktigaste uppgift som en förälder har. Och med det kommer att man då känner sig trygg. Och utifrån trygghet så drar all annan utveckling igång. Känner man sig trygg, då kan man ha energi över att vara nyfiken och börja utforska sin omvärld och utforska de som finns runt omkring en. Och då börjar man lära sig saker och då drar utvecklingen igång inom alla områden. Så att vara skyddad, att vara trygg, det är liksom grunden för att man ska utvecklas bra på alla sätt och vis. Och det är föräldrars uppgift att se till att barn har det så. Om du är under 18 år så är det dina föräldrar eller din vårdnadshavare som ska se till att du är trygg och mår bra. Det känns orättvist. Varför ska jag behöva ta upp det här nu? Varför kunde ingen ha lyssnat på mig lite tidigare? Men då får man också lära sig att den enda man har här i livet som verkligen kan se efter en själv, det är just en själv. Och idag tänker jag göra det. Mm.